Hejsan! Er hemläxa till laboration 3 kommer att vara att bygga en egen liten voltmeter och eh, jag ska visa er vad det ska vara och försök ert bästa om det inte lyckas helt gör inte det mycket heller men eh, ja, försök ert bästa och skicka in en kod så att jag kan kolla vad ni har gjort. Ni får labba i grupp men snälla Kopiera inte alla en och samma kod. Försök själv. Um, så här har vi från Lab 2, vår stora LED display och det ni inte har är en kontrollvoltmeter som jag har här och det vi dock har från Lab 3 är alltså vår potentiometer som sitter här och vår tryckknapp som sitter där. Tanken är nu att vår voltmeter ska kunna låsa fast ett värde. Det är faktiskt så att de här multimetrarna har den här funktionen i den här Hold-knappen. När jag trycker in den så låses värdet in och så kan man mäta någon annanstans och ta ett nytt mätvärde men under tiden så har man sparat det gamla mätvärdet och det ska alltså gå via den här tryckknappen när jag trycker ner så ska den ta ett nytt mätvärde och visa på displayen och när jag släpper så ska värdet vara inlåst och visas på displayen 2,37 den här ser jag 2,42 men ni såg tidigare att det var lite off mellan mina två äh, mätningar här i alla fall inom vår rimlighet är det nog samma så kan jag gå nu och ställa in 1,8 volt här trycka på knappen och låsa in 1,8 volt och äh, så kan jag gå till 1,2 volt på kontrollmultimetern här, trycka på knappen, 1,25 blev det, väldigt well ähm, Ni kan förlita er direkt på den inbyggda referensen precis som jag visade i labb 3.